Hej och välkomna till Smögen. De här små pittoreska husen är de mest fotograferade husen här i Smögen. Och hit kommer tusentals turister varje år. Och då måste ju jag också vara här. Antagligen är det den smala leden som har gett Smögen dess namn. Den här leden och speciellt den väldigt smala passagen till Smögenhamn kallades för smyghål. Ett ord som senare gav oss Smögen. Hamnen i Smögen var dess hjärta och härifrån exporterades fisk och skaldjur till hela Europa. Vattnet omkring de här öarna, Smögen här, har ju varit ett väldigt viktigt fiskevatten i århundradets tider. Och en gång varje hundrade år, säger man, så kallar man den här perioden för sillperioden. Det här hände 1877 och det höll på till 1910. Och då är här så mycket sill runt omkring de här öarna så att fiska behövde man inte. Man kunde bara precis stå på klipporna och bara skopa upp sill. Idag blir det ju då sill såklart. Det blir matjessill, alltså den här kryddade sillen. Den ska jag göra med god gubbaröra och sen så blir det rökt makrill med rabarber och ingefära. Och för alla er som älskar dessert så blir det någonting för er också. Det blir jordgubbar med kryddat bröd med fänkål och kanel och så en liten god mynta honungsgucka uppe på. Ja, men ni kommer inte bli ledsna, det lovar jag. Den här passagen utanför Smögen fungerade som en hamn under 1700- och 1800-talet. Det finns fortfarande hundratals hällristningar kvar på ön som minnesmärken från alla de sjömän som låg ankrade här. Nu har vi lagt till vid en liten kobbe. Seglen är nere och här ska vi laga mat. Men först så måste jag presentera mina gäster. Vi har Håkan och Lina. Tudu! De äger denna fina, fina båten som vi är på idag. Och sen så har vi en väldigt speciell gäst. Min pappa! Va? Det är så roligt att ha med honom. Ja, och jag har massor att göra. De får sitta här och löka sig hela dagen. Jag ska gå ner i köket och laga lite schysst käk. För man blir hungrig av att segla. Jag älskar kök i båtar. De är sådana här trånga, liksom man kan stå och luta sig och hålla sig. Det finns allting. Jättebra. Ja, jag ska göra matjessill. Jag ska laga en rätt med matjessill och gubbaröra. Svenskan så kan det inte bli. Matjessill, då har vi den här. Som vi, många av oss, tror är en svensk sill. Men det är det inte, hörni. Utan den kommer från Holland. Men den smakar väldigt, väldigt annorlunda om man jämför med vår matjessill. Då ska vi börja med att göra majonnäsen. Äggula och senap, bara precis rör vi ihop. Och det är rätt så smart faktiskt att göra så här. För det är ju, vi är ju på en båt och det är lite så här gungigt. Så vi tar en handduk i botten. Lite vatten. Så. Det får vara bra. Och så ställer vi skålen där på. Titta. Vad ni ska göra är att ni ska vispa hela tiden. Och så ska man hälla i oljan lite försiktigt sådär. Inget svårt alls. Som ni ser här nu, majonnäsen börjar bli färdig. Och det här är en perfekt majonnäskonsistens. Det är nästan som maräng. Och nu smakar det absolut ingenting. Faktiskt. Smaksätter vi med citronjuice. Vi har lite salt. Och lite peppar. Svartpeppar. Nu är det lite rådigt, men så är det ju i småkök, eller hur? Nu ska vi bara precis ta och blanda ihop hela denna härligheten. Vi ska ta fram en skål. Och där har vi äggen. Rädis och potatis. Vi ska hacka lite lök. Ja, och blanda. Och sen är vi klara. Skär potatisen i grova bitar och lägg i skålen. Häll ner de hackade äggen. Skiva rädisorna tunt och lägg tillsammans med potatisen och äggen. Finhacka en liten rödlök. Hacka dill och citron
och sen blandar vi ihop. Och när man gör så här blandningar med majonnäs så är det viktigt att inte ha för mycket majonnäs i så att allting bara den simmar omkring i majonnäs. Alltså det är inte gott. Man använder majonnäs i liten mängd. För smaken, för fettet, för krämigheten. Och det ska bara precis limma runt grönsakerna. Men så behöver man inte. Ja, det är alltid en ingrediens som jag glömmer. Det är något märkligt med det. Och idag så var det kaprisen. En god gubbara. Nu är det snart käk. Är ni hungriga? Ja, det ska bli jättegott. Så ja, mina kära vänner. Då är det färdigt. Då har vi alltså en god macka med matjessill och gubbaröra. Varsågod. Det här är Smögens fiskmarknad och den har funnits här sedan 1961. Och det är tidigt på morgonen som fångsten kommer in. God morgon allihopa. Klockan är 7 på morgonen och nu är jag på en fiskeattraktion. Och som ni ser så är det ganska så tomt. Men förr, vi pratar 7-8 år sedan, så var det här ett ställe som var knökat med köpare och fiskare. Och det var knäpptyst. Och det är för att det här kallas för en blinkaktion. De blinkar med ögat. Alla köpare har liksom ett eget tecken. De kan vifta med örat, de kan vifta på näsan. Vi har massa lökiga grejer. Den enda som vet deras speciella tecken är han som håller, som leder aktionen. Men nu görs ju allt på nätet. Jaha, här står du och fler. Här står jag och grejer, ja. Herrejäklar, så fort gör du det. Hur länge har du hållit på med sånt här? 15-20 år ungefär. Vill du prova? Åh, hellre, jag vill säga en till. Okej, men då gör vi så här. Jag utmanar dig. Jag tror att jag piskar dig i detta. Ja, gärna prova. Klara, färdiga, gå. Tungt. Hur många har du gjort? Jag har gjort tre. Hur många har du gjort? Ingen aning om vad jag har gjort. Sju. Har du? Okay. Är du... Jag har tydligen tagit en av dina. Kolla! Ser ju väldigt snyggt ut. Nu får du godkänna mig här. Då ser det här ut. Skulle jag få anställning där inne? Ja, det hade du nog. Jag glömde ju skära rent dem. Ja, precis. Det är ju mängder av ben på dina. Ja, jag vet. Ja, nu är jag ute på en fiskebåt. Ska jag dra upp lite havskräftor. Och här har vi Martin. Och här har vi Martin. Jag älskar när man heter samma. Det gör det ju så mycket enklare för mig. Då kör vi. Ja. Ja. Jag är då den som ska plocka ut havskräftorna ur burarna. Det är gyttjebotten här, så att det är lite så här kladdigt och rörigt. Är krabbarna ett problem nu? Ja, här är det här lite för grunt här. Det kallas för ett hövre. De är inte så farliga egentligen. Oj, kolla! Här kommer en liten fisk. Är det en marulk, en liten eller nej? Nej, vi säger ulk, men det är ingen ulk. Det kallas för simpa. Martin, de drar upp cirka 500-600 burar om dagen. Det är enormt mycket, tycker jag i alla fall. Okej, nu ska de kokas då. Jajamän. Ska de ligga där och svalna då? Ja. De får ligga och ånga av sig en stund när vi äter dess. Du ser, de är böjda och fina allihop. Ja. Det blir de när du kokar dem levandes. Om du sitter ibland och äter räkor till exempel, så får du någon räka som är rak på stjärten. Ja.
Då har den varit död innan den är kokt. Det är ingen fel på den, men du ser skillnaden så att säga. Det blir en lite annan konsistens då. Hur går det? Äter du då? Jag bara tittar på hur du äter. Vad gjorde du där med de här? Klorna? Ja, då fick du ut dem. Över den andra taggen på klon knäcker du. Det är ju små taggar där. Ja. Andra taggen? Ja. Knäcker du där så får du med dig den klubban. Då är kräftan perfekt. Aha. Får du inte med dig köttet, då är den överkokt. Och nu behöver jag lite goda grejer till min huvudrätt. Nu står jag här inne i Lerøys stora, rökeri. Ja. Ja, ja. Och bredvid mig står Lars Rande. Och det var din pappa som startade hela detta. Ja, 1961. Du kan ju allt. Ja. Vad härligt. Vad bra. Ja. Kör vi igång då? Det gör vi. Ja. De flesta rökerierna använder sig av alspån. Och för att få en riktigt bra och tung rök så måste man tillsätta lite vatten med spånen. Vattnet och spånen måste blandas väl och fortfarande så rullar man de här i stora, stora tunnor. Det får inte vara för mycket vatten och det måste ske precis innan man börjar röka. Gör man det för tidigt så kan det bildas mögelspår i träd. Efter ett par timmar i ett rökrum så har fisken eller räkorna, som också är väldigt vanliga att man röker här i Smögen, fått en fantastisk röksmak. När jag lagt, varför heter den det? Den är både gravad och kallrökt, så man har liksom halvt gravad. Ja. Man stoppar gravningen efter ett dygn och sen så. Det är lite hängslen och livrem. Är det allting? Ja. Det kan ju bara bli jättegott, eller hur? Ja. Då vill jag ha den. Ja. Ja. Kan jag ta den bara så här då? Jajamensan. Och lägga den här? Ja. Ja. Alla de här rökta godsakerna, vi har räkor, najadlax och makrill. Använda allihop ska jag göra tillsammans med ingefära och rabarber. Här står jag inne i Smögen hamn och det är fortfarande klockan inte så mycket, men snart är det lunch och då kommer det vara fullt med folk på den sidan. Så här står jag nu, allting är förberett och här ska jag då fixa till. Jag har ju min rökta makrill, jag har min najadlax och jag har mina rökta räkor. Och till det ska jag fixa lite rabarber. Så vad jag ska göra nu, jag ska skära mina rabarber. Lägga dem här i en ung fast plåt. Jag ska ta på lite smör, ingefära, vitlök och lite salt och peppar. Och sen så folie på grillen och så ska de bli så lite karamelliserade. Gott, väldigt gott, tillsammans med röta, det lovar jag. Halvera 6 rabarber och lägg i en ugnsfärs form. Krossa en vitlök och lägg tillsammans med rabarberna. Ta 2 matskedar smör och 2 matskedar brunt socker. Fördela det på rabarberna och vitlöken och avsluta med lite riven ingefära. Och vad vi ska ha på nu är alltså lite röda vinbär. Och jag gillar den här syrligheten i röda vinbär tillsammans med de här rabarberna, så kommer det bli jättegott. Folie på. Och in i grillen. Och gör ni detta hemma så bara kör in det på 200 grader någonting. 15 minuter. Ja, man ska inte göra det svårt för sig. Det här var en väldigt snabb matlagning. Nu ska den stå där i 15 minuter och jag ska gå och ta en kopp kaffe. Det är alltid gott med en kopp kaffe, hörrni. Och vet ni, jag fick precis en liten kärleksförklaring där över. Det var någon som skrek, Tina, vi älskar dig. Ah, det är bara sånt som ger en energi, eller hur? Det är helt underbart att få det. Ja, till min rabarber då så ska jag ha det här. Vi har najadlax och vi har makrill och rökta räkor. Najadlaxen. Det här är ju en najad, betyder ju alltså, det är ju en galjon, en kvinnlig galjonsfigur betyder najad. Men den här rätten kom till, det var vår kära svenska kock Werner Vögel som hade beställt gravad lax i sin restaurang i Stockholm.
Och då hade någon av misstag slängt in den här i kallröken. Så att den här är nu alltså gravad och har en liten smak av rök, kallrök. Och det är ju alla de här misstagen, de är helt strålande. Det är jättebra att göra misstag och ni också där hemma. Massa med fel, då blir det bara rätt sen. Halvera makrillen och skär laxen i stora kuber. Lägg på ett uppläggningsfat och sen öser ni över räkorna. Så, nu ger vi härligheten bara precis lite värme och sen ska vi äta. Oj. Ta-ta, nu kommer ni lite närmare här. Så öppnar vi, ni får första kiket. Och jag får första doften. Det är det som är så bra. Jag är nöjd med den uppdelningen. Alltså kolla nu här. Här har vi ju då rabarberna, man känner vitlöken kraftigt. Ingefäran och så har sockret blivit så där lite gott karamelliserat. Det här är så förbaskat gott. Och de rabarberna tillsammans med det här. Alltså om detta vore min sista måltid så skulle jag vara väldigt, väldigt nöjd. Det här är ju så gott. Nu ska jag lägga upp det på en tallrik tillsammans med lite plockad dill och lite sommarlök som jag ska skiva riktigt tunt. Och sen äter vi. Ja, under Smögens stortid som kurort så var det hit man kom. Smögens havsbad. Hotellet byggdes 1900 och det här var liksom det stället. Men det var inte så att man bara kunde åka hit och bada hur som helst. Män och kvinnor på olika sidor, även på stranden. Och det här är såklart dambadet. Eller så kan ni göra så här. Ja, herregud! Det där var grejer. Och nu ska jag laga en god jordgubbsdessert. Välkomna ska ni vara till Fiken. Det här är ett naturreservat som ligger här i Smögenområdet. Otroligt vackert och otroligt blåsigt. Struntsamma, idag så handlar det om jordgubbar. De här fantastiskt fina och det finns väl ingenting som blommar upp så starkt som sommarminnen när man håller en sån här skål med jordgubbar i handen. Jag ska göra en dessert med bröd som jag ska krydda. Det blir som lite som en crumble pie och sen ska jag göra en liten römmel eller gräddfil med minsta och honung. Kör vi. Jag ska börja med att riva bröd. Här har jag ett mörkt bröd som jag köpte för ett par dagar sedan. Och det är faktiskt bra för att om det är lite torrt för det är mycket enklare att riva det. Så ska vi hälla i lite krydda. Gott bröd. Nu har vi lite malen kardemumma. Malen anis. Och kanel. Kanelen kan man vara lite försiktig med för den är rätt så dominant. Vi ska ha i lite brunt socker eller ta vanligt socker, ta vad ni har. Så steker vi detta. Det ska bli riktigt så här krispigt och väldigt kryddigt. Och faktiskt, man kan ta i lite svartpeppar i för det är väldigt trevligt när man har någonting som är väldigt sött. Så väger pepparn upp lite. Vet ni vad? En annan sak som jag vill visa er. Det är faktiskt att det här är en liten rolig grej som inte har någonting med min dessert att göra. Det är alltså jordgubbar med grön tabasco. Det är helt strålande. Till det grillade köttet eller fisken. Det är så jävla gott. Jag ska visa här snabbt. Jag skivar ner lite jordgubbar. Vi tar i lite grön tabasco. Det finns ju grön och röd tabasco. Den gröna är mycket mildare. Den är lika syrlig men den är mild än den röda.
dutta på. Vi ska ta i lite olivolja och ingen mesolja. Ta det finaste och dyraste oljan ni har i skafferiet. För man ska ha den här goda, goda olivsmaken där pepprigheten sitter långt bak i halsen. Och så ska vi ta en liten, liten nypa salt. Så rör vi runt detta. Här har vi det. Och det intressanta här är, jag ska först smaka det innan jag... Det intressanta är att den här söta jordgubben som man är så van att äta med grädde och glass, den blir lite kaxig. Den får lite nitar på sig tillsammans med saltet, tabaskon, den hetheten tillsammans med den här söta jordgubben. Så jädrans gott. Jordgubbarna är skivade och brödet är färdigt. Kolla här. Det är så där glansigt, krispigt, kryddigt. Vad vi ska ha i nu, vi ska ha i lite, lite salt och lite svartpeppar. Till detta nu så ska jag göra en gräddfil eller en römme. Jag ska smaksätta gräddfil med lite hackad mynta och lite honung. Och sen är vi klara. Sen ska jag bara bygga ihop den här goda desserten så ska jag smaka den. Så har vi två fina glas och sen så börjar vi med brödsmulorna, de krispiga, jordgubbarna och sen avslutar vi med gräddfil. Alltså det är ingen bra sommar om man inte får en riktigt bra jordgubbsdessert. Så enkelt är det. Och här har ni den. Här har ni då de här goda krispiga brödspilorna, skivade jordgubbar och så lite gräddfil eller römme med honung. Om inte. Svårare än så här behöver det alltså inte vara. Ja, hallå, vad gott detta är. Det här gjorde jag bra.